fire. Fuck is this? Good shit. Vi färra häta på en annan. Med? På en annan. Tummas. Och Tummas. Ja, kan spela vi det så här. Vi spelade så tårtbanan och här var det parbanan. Det är mycket pauser. En. Spaceland? Ja, det är banan. Ja, Spæla. Spaceland. First we have to choose the game setting. Okay, tror streaks spela gå på. Nej, no. Skott. Huh? Knife? Oh shit. Nej, kom on man, inte så gå. Vad är det? Smakar som man sist. Jo. Fan, det står nu. Det var inte det. Jag tror inte det är det. Anke vandrar där. Så man ska inte stäcka fucking chips någon. Så spyr alla sådär så här. Chips någon. Det blir till det har jag. I'm a princess. Space princess. Woohoo! Alright. Man stäcker först. Airfist. Det mundrar med så. Ibn David här kan få bomb så. What? Jag var inte Tummas men jag är fri, jag vet jag bomb. Bästa vinner du med. Oh, mom. Alright. Jag är fri. Jag var högt ner. Ja. Cool. Så klivet. Koncentrera dig om. Come on man. Jag har sjungen. Okej. Spelar. Kaff. Hallå. Myra. Damn for him. Fanns en däck. Cheating. Han får bonuskötterna, jag vet Ja, jag är färdig. Han låg pigeon. Ja, de fick den. Ja. Aha, han låg Igor. Tack för sitt blåa i spelen. Han låg sedan för att det början akkurat samma ställe. Det var spytta hela runt. Tummas vinner bonusöppna. Snöjt hacks. Är det Igor där? Du skjuter en kök som orkjenta. Skrutkök. Okej. Come on! Nu är det. Jag får bonusöppna hacks. Nej, Igor. Det är bara en som jag tappar nu. Det är bara I3 igen. Så mycket allt för. Allt spel som spelat nu, inte länge sedan nu. Det fick bara låtul, bara. Vattla du! Atlas samma Kom igen. Free hacks och bara 8 och så 1 och 1. 8. Ja. Det var kåta. Ja. Bräcket det man har väl. Ja. Yeah! Levi. Nej, tack. Det spelas stort sett. Ispira. Practice. Förra kan inte kött på. Ja. Lite bättre. It's practice, fuck no. Ispira igen! Stoppa det här. Så fucking play. Det är skönt. Dodge. Mas! Nej! Jag vill inte slå!
hype om vad du är. Vet du vad? Lätta bara om. Fuck you. Free van hacks. Jag har störst chans för Udo. Vad fuck you? Okej. Jag slutar med! Fuck you! Levi, För hinderna! halvtime bara långt över. Släck över som möjligt. Free Kulu! Okej, nu har du inte chansen med. Du vet göra det. Du fucking go over. Du genialer. Du klarar det. Vad klarar det? Han sa, har inte någon stuvor? Ja, jag är rävlig. Pullaren. Ja, det gör jag. Det är vilket Du ser. Fuck gör inte Janne. Du ser så bänkade. Ja. Hej vad fan. Oh my god! Kanske bara det jag flyttar lite. Vad ska jag göra? Det är inte bara långt och back projekt. Hade jag förtjänat. Vad bänkar eller? Nej. Rätt! Bitch! Ska du ändå stanna? Fucking fucking starter! No! No! Jag var inte med det! Backar han? Backar han med? Yeah! Woo! What the fuck? Bitch! Oh, it Tummas! Check on Donkey Kong. Yes! Bitches! Jag måste inte ta själva! Det kan inte räcka det då. Åh, det är Tummas! Fuck! Bumper ball. Åh, jag hatar det. Det är så intens. Det är bara kvar och fram vid snedpunkt och så vänta. Men jag egentligen har tänkt att, nej. Typ chilla den. Ja. Ledsen. Och det lyckas en gång gå in och sen gör det nu. De vill bara alla vinna! Fuck. That's so bullshit. No! Ja! Nej, stopp! Jävla bitch! Jävla bitch! Jag kan ha kyrra. Det var ett klassiskt Typical Han har kyrra! bara stäcka dig. Ja, full time. Ska vi för risa så att spela? Nej! Nej, det är alltid ursäkt. Det är allt och skjut av oss. Inte flacka tjona, jag var nejer, stäcka! Shut up! Jag fick ju fem för nu och de kör. Alltså den... Så blir det ju på det. Jag checkar och stöter i spruken. Födde i alla fall. Du får hjälp pengar med de här aldrig. Oh shit, that's chance time. What now? Jag har stött något. Jag kan få bojt om Björkman. Tack att mitt avskvist. Fuck! Nej, det ligger mycket. Vi ser belakter. Ja, flytta. Jag vet inte. Saker som jag kan ha stött något. Jo, vad är det då? Det är vi trutje. Ja, tänkte jag aina. Så förvärtligt. Thomas. Du fick det hem. Jag vet inte, jag har pengar för Tummas. Thomas, kvar jobbar det. Thomas. Nej, Matte. Matter? Alltså, efter du kör fucking läcka allt. Här har vi omgång. Thomas kommer fram. Ett spel som text som allt fram. Fuck you! Han är inte bra. Vad kanske långt. Oh shit.
Träpan! Träpan! Guys! Guys! What the fuck? Oh my god, det var inte ens... Fuck you! Cheating. Blockerar det. Vilken katter! Man borde kunna boxa knallarna i sig. Det är mycket mer... Klackar och allt. Fatty! Vi kickar på Ata! Det är för nätt vi gör. Ja då. Nu då, ja. Nej! Oh my god, han var stött. Ja, det spelade ju faktiskt rast att slå det. Jag har tappat. Jag har tappat. Fuck Du my fucking life. ice check en. Jag tog ju. Jag klarar mig också väl fel. Oh my god, nu så pänkar den ta. Okej, vi ska bara inte bli racka för igen. Vi kvar på den. Vidare. Öl. Ja. Det är så joint. Det är så sarsht. Eller är så Sarsht, det är Ja. Fuck you! Inte bli racka Så man kan inte räkna. Tummas! Oh shit! Nej, jag kan inte! Fuck! Yes! Yes! Åh, det är övrigt alltså. Tummas hick. A shaman! No! Gas shaman. Så fucking sad. Hallå? Jag tar inte skön. Nej. Okej. 4 sekunder. Jag tappade. Okej, jag ska. Yeah! Du först. Där, du må... Visst är det han. Jag vill så tycka säkert det finns. Och så som det där. Tack i kan. Men så tog för några pengar. Nej, jag märker inte. Ja, så då. Ja, jag hade honom. Ja. No shit! Thomas vill bli genom det. Okej. Black Hole King. Är det inte? Även kontakta Ulvar. Thomas! What? Shit, larma. Drog de ut och körs det jävla Svassa är det bursen. Bowser! Det är fäkt. Wow. Bowser the sucker. My daddy is none other than... Yoshi! Yoshi off the space patrol! No! The space patrol will face me! Ja. Kanske du kan ha honom där. Flippa över. Fuck it, outsmart igen alltså. It is one's fault, det kan du kan mina anime. Jag ska... Eller var det någon... Jag förstår inte. What the fuck? Speed axe! Ja, seriously. He's drunk! I will remember this! Hem ett Pokémon! Basically trappan. Yeah! I'm the superstar. Jetpack, teabag. Puppet? Jetpack. Jetpacker. Jetpacker. Shit, jag har gått över. Thank you. Okej, jag vill switcha katt imperial effekt. Holy shit! 820. Holy shit! Alright. Oh. Eller vad som. Ah, det sucks.
Ja. Tummas vinner barnsökna. Snut hacks. Är du övergård? Come on! Nu är det. Jag var barnsökna hacks. Nej, övergård. Det börjar älska med att tappa nu. Fattar du? Ja. Yay. Tack right there! Oh my god, det var nog så sista spel. Jag var bara, Oh my god! Kanske bara det är fotlover. Bullshit! Fucking rätt där. Oh man. Du får långa mig. Jag fick ju fem för nu och då kör. Ja, du jag. lämnar. Så det är ju bra. Ja. Åh, ge mig där! 3 för 5. Oh my god. Du lägger upp en röst. Vad du lämnar det? Du kommer att tycka om det. Du kommer att döda. Jag sätter den spelen. Jag sätter du är så fucking skiten. Det är som en feiler! Jag är först i alla fall Donkey Kong. Först och främst la för bojen. Oj!